infrastrukturminister Ulrika Messing. Välkommen till lördagsintervjun, Ulrika Messing. Tack så mycket. Statsministern har ju under vintern talat en del om sin förestående avgång, sin kommande avgång. Vad har det gett för reaktioner hos dig? Hur har du tänkt om det? Jag tror att spekulationerna om hans förestående avgång är betydligt överdrivna. Och jag både tror det och hoppas det. Vi har haft en turbulent tid i partiet. Och vi har inte riktigt hämtat oss från den än. Det känns ju när man kommer till en kongress att alla vi saknar Anna så otroligt konkret. Och är det någonting vi behöver nu så är det liksom stabilitet och långsiktighet. Och jag tror att många känner precis som jag att nu är det viktigt att Göran orkar, vill och har lust till att stanna kvar i många år till. Vad finns det för risker med att frågan väcks så här i förväg vid den här tidpunkten? Att alla som det spekuleras omkring har ju en risk att liksom spekulera sönder. Så de som har varit som hetast i debatten inför ett kommande byte, för det är klart att det blir ett sånt om några år, att de också har liksom tagit död på sig själva under resans gång. Vad ser du av det nu, menar du? Jo, men om man blåses upp för mycket och verkar som för självklar så kan man nog vara ganska säker på att det dyker upp någon helt annan så småningom. Så att jag tror att man ska ha väldigt mycket av is i magen och låta tiden gå och framförallt koncentrera sig lite mer på vad som händer här och nu och vad vi vill åstadkomma med politiken och inte fundera lika mycket på vad som ska hända sedan. Är det någon som håller på att blåsas upp på det där viset nu som du ser? Nej, inte på det sättet. Jag tror att man bara, om man tittar på erfarenheterna från förut och från andra partier så kan man nog se det. Att de som från början pekas ut som slags självklara kronprinsar och kronprinsessor har ju mindre chans ofta att verkligen bli det sen. Därför att det går ändå några år och man kan inte leva några år med den titeln utan det kommer andra. Det händer mycket i politiken och det gör i alla partier, också i vårt. Men tror du att det här är vad som riskerar att hända med Margot Wallström som ju alltid är med i de här enkäterna som görs och som verkar vara mest populär just nu? Nej, jag vill inte peka ut någon person och mena att jag tror att det kan hända, utan jag menar mera tendenser man kan se om man gissar för mycket. Sen tror jag att de omdömen som Margot får i vårt parti, de står ju partiet för. Så Margot är en uppskattad socialdemokrat och en viktig person för oss. Hur viktig är hon för dig? Också viktig för mig. Vi har ju ett antal starka kvinnor som har varit förebilder för många. Nu var Anna min stora förebild, men hon var ordförande i SSU när jag gick med i SSU. Och det har präglat mig väldigt mycket. Det är klart det är viktigt att vi har både kvinnor och män som är förebilder i politiken. Hur viktigt är det för dig att det är en kvinna som blir nästa partiordförande? Att kvinnor bryter ny mark är viktigt och vi gör ju det gång på gång. Alltså, så småningom så ska vi kanske också få en kvinnlig ärkebiskop och vi får kvinnliga piloter och mycket annat. Och det är klart att det är roligt varje gång det sker och det påminner oss ju också om att vi fortfarande är i början av vårt jämställdhetsarbete. När jag då, som är född på slutet av 60-talet får uppleva hur kvinnor fortfarande kommer in på mansdominerade områden. Så att kvinnor kommer in och bryter ny mark, det är viktigt. Sen kommer jag inte att kunna ta ställning för att det alltid är viktigast, utan det är klart att det också måste vara så att man måste kombinera det med att man har ett förtroende, att man är förankrad och att den person som så småningom ska bli partiledare också verkligen vill det. Och det är också viktigt. Så att för din del så är inte könet så viktigt när det gäller efterträdet Göran Persson, utan det är andra saker? Ja, det är andra saker. Och därmed så är det inte en automatisk fördel för Margot Wallström som du ser det? Nej. Har du någon uppfattning om det är realistiskt att Margot Wallström kan bli en partiledare för Socialdemokraterna? Har du någon uppfattning om hon överhuvudtaget skulle vilja ta på sig uppdraget? Nej, det har jag faktiskt ingen uppfattning om alls. Och jag tror att Margot känner, precis som jag och många andra, att det egentligen är liksom en för överdriven fråga. Därför att vi har en partiordförande och han ska vara kvar. Partiordföranden verkar vara den enda som på allvar vill tala om sin egen kommande avgång. Och när han gjorde det i några intervjuer i julas, bland annat i det här programmet, så nämnde han ju ett antal personer som kunde komma i fråga för efterträdande. Du nämnde, så reagerar du på det? Ja, det kanske säger mer om att jag, trots att jag fortfarande är hyggligt ung, nu får man vara försiktig med det, man kan inte säga vi unga längre när man är 36 år, för då kommer andra att titta på och undra vem pratar hon om.
Men att trots att vi är en generation med ganska unga statsråd så har vi ändå en lång erfarenhet. Och det är klart att det är bäddar för en slags trygghet, inte bara för en statsminister om det skulle hända något, utan också för partiet i stort. Att de vet att vi gör hela tiden ett generationsskifte där vi ser till att nya kvinnor och män får en chans att komma in på politiska uppdrag i kommunen och i landstingen, men också i rikspolitiken och framförallt i regeringen. Och det tror jag är en styrka för oss att kunna sitta som partiledare och statsminister och kunna räkna upp ett antal personer som faktiskt om några år är tänkbara utifrån att man har både erfarenhet och man har också förankringen. Men vad var din egen reaktion på att nämnas som en tänkbar efterträdare till Göran Persson? Tycker du att du duger till det? Jag tror att den som inte får svårt att andas när man är med i sådana spekulationer är väldigt hårdhudad. Och det är klart att det är jobbigt att bli ett namn i de spekulationerna, och jag tror att man måste verkligen ha självdistans till det och slå bort det. För att om man ständigt går omkring och funderar över vilken ens roll ska vara i framtiden, så tror jag att man missar det som är viktigt nu, det vill säga förankringen och att arbeta hårt för att kunna leverera politiska beslut. Men vad ger du för besked till folk som frågar om du själv har lust att finnas med i de här spekulationerna, om du själv vill kandidera? Då svarar jag precis som det är och alldeles uppriktigt att det är ju inte aktuellt. För nu har vi en bra partiordförande och han ska dessutom vara kvar. Så alla sådana frågor hoppas jag att alla vi som är med i spekulationerna säger att de får man återkomma med om några år. Du vill gärna att de andra svarar likadant. Ja, jag tycker det vore rimligt. Ja, det är en order. Vi har en ordförande. Du blev inte vald till ordinarie ledamot i verkställande utskott, alltså partiets högsta ledning, nu på förmiddagen på kongressen. Vad betyder det för dina möjligheter att vara med och tävla om sådana här topppositioner framöver? Ja, det tror jag inte betyder mycket utifrån det att jag redan sitter som suppleant i verkställande utskottet och suttit många år i partistyrelsen. Så att jag tror inte att det är alldeles självklart att den som är ledare om 15 år idag rekryteras från partistyrelsen eller från verkställande utskottet, utan det kan hända många saker på vägen, och det finns ju också många andra politiska plattformar som man kan utgå från. Vad säger du 15 år? Tror du att eller ja, 10. Ja, nej, men om man bara drar ut tidslinjen lite, det kan vara 7 år eller 15. Att det finns ju också många andra plattformar där man bygger förtroende i partiet och där man också kan göra sig ett namn. Ja, men vi har ju kommunpolitiker som sticker upp mer än andra politiker. Göran Johansson i Göteborg är ju ett exempel på det. Att man måste inte utgå från rikspolitiken när man letar nya ledare. För 7 år sedan så bestämde ni att antalet döda i trafiken skulle halveras på 10 år. Alltså då, 1997, så dog 540 personer. Statistiken för förra året pekar mot 530, det beror lite på hur man räknar. Alltså knappt någon minskning alls av dödstal, trots att över halva tiden har gått. Varför går det så dåligt? Jag tror att det är en kombination av förklaringar till att det har gått väldigt trögt under de första åren. För att då ökade ju till och med antalet omkomna trafiken efter riksdagens beslut. Dels därför att vi får mer och mer trafik på våra vägar. Men vi märker också att i takt med att vi får bättre fordon så åker man också fortare. Och hastigheten påverkar olyckorna väldigt mycket. Och framförallt utgången av olyckorna. Och det vi också ser tydligt under de senaste åren är att i kombination med olyckorna så finns väldigt ofta alkohol eller andra droger inblandade. Vi ska höra ett uttalande du gjorde för ett par veckor när du fick frågan om du fortfarande tror att ni når det här målet. Ja, vi måste nå visionen om att minska antalet olyckor i trafiken. Och vi ska göra allt vi kan för att nå den till 2007. Och gör vi inte det så betyder det att vi får anstränga oss ännu mera. Men när jag hörde det här så tänkte jag, om ni redan vet nu att ni faktiskt kan anstränga er ännu mer, varför gör ni inte det redan idag då? Jo, vi gör det nu idag. Den infrastrukturram som regeringen tog beslut om för några veckor sedan, när vi fördelar 381 miljarder till vägar och järnvägar, där viker vi dels särskilda pengar till trafiksäkerhetsåtgärder, och där satsar vi också nya pengar på att fortsätta bygga vajerräcken. Alltså, vi måste bygga bort de farliga vägar som vi vet. Där har Vägverket hjälpt oss och gjort en sammanställning, så att vi har en ganska bra överblick idag om var de 100 farligaste vägarna finns. Och då ska vi dels se till att vi har bättre påfart och avfart, men framförallt att vi minskar riskerna för att man ska mötas i trafiken. Sen gör vi en del satsningar tillsammans med kommunerna.
att det blir bättre på att bygga gång- och cykelbanor. Därför att det vi också ser av de här siffrorna, det är att på de stora vägarna så går statistiken åt rätt håll. Det vill säga går fortare neråt där med antalet skadade. Medan det fortfarande runt skolor och idrottsanläggningar och på platser där många barn och unga och äldre vistas, där har vi inte lyckats lika bra. Så det handlar om ett nära samarbete. Men infrastrukturen är viktig. Men man skulle också kunna tolka det här uttalandet du gör att ja, vi ska göra allt vi kan, men lyckas vi inte så får vi anstränga oss ännu mer. Som att du redan nu retirerar från det här målet om att nå hälften, alltså 270 döda som man säger då, år 2007. Nej, det gör jag inte. Och tolkar det sig så då lät jag mer defensiv än jag verkligen menar. Det jag vill säga är att det handlar inte bara om pengar till infrastrukturen. Det handlar också om att vi måste använda all ny teknik som finns för att påverka trafikflöden, för att påverka fordon och för att kunna påverka risken för olyckor. Men, och jag tror att det tredje är kanske lika viktigt som de andra två tillsammans, det är den folkliga uppslutningen. Därför att vi kommer aldrig att kunna bygga så säker infrastruktur att du och jag kan köra hur fort vi vill eller vara onyktra bakom ratten. Därför att det är inte möjligt. Och där måste vi fortsätta att hela tiden få uppslutning kring den starka stöd som finns i Sverige idag för att vi ska ha en restriktiv alkohol- och narkotikapolitik. Och när konsumtionen av alkohol går upp, och det har den gjort under de senaste åren, så syns det också i antalet trafikolyckor. Det som alkohol är en bov, men det som dödar flest är vad jag förstår hastigheten. Och trafikforskare är ganska överens om att det här målet som du har, det skulle kunna nås om man sänkte hastigheten på alla vägar där bilar kan mötas front mot front. Mm. Varför gör ni inte det? Vägverket har ju nu möjligheter att anpassa hastigheten mycket mer än vad man kunde göra tidigare. Så de gör ju ibland bedömningen att här kan vi då sänka hastigheten därför att här ökar riskerna för olyckor. Och på andra platser kan vi höja hastigheten lite därför att då är det precis som du säger, då har man skilt trafiken åt så att man inte riskerar att mötas. Så att den möjligheten finns idag att kunna göra det. Men en allmän sänkning, alltså Trafiksäkerhetsförbundet NTF, de har räknat ut att om det blev 80 på alla 90-vägar, om de flesta 70-vägar sänktes till 60, om 50-sträckorna fick 40, då skulle man nå det här målet. Varför gör ni inte så? Nej, det är för att vi har bestämt oss för att i ett första led se till att alla följer hastighetsgränserna idag. Det är för att gjorde vi det, om alla åkte i 90 där det är 90 och 70 där det är 70 och om alla dessutom var nyktra bakom ratten så skulle vi redan nu halvera antalet dödade. Och då tror jag att det är det som ska vara det första steget, att se till att leva upp till de regler och de lagar som finns i vårt land och få en folklig uppslutning för det. Det betyder ju samtidigt att ni accepterar ett visst antal döda som hade kunnat räddas om man generellt sänkte hastighetsgränserna. Nej, men för oss att även generellt sänkta hastighetsgränser skulle leda till en viss sänkning av genomsnittshastigheten även om folk inte följde dem fullt ut. Ja, men det är också så att ny teknik i form att vi blir bättre på att bygga infrastrukturen. Vi vet hur man ska rensa dikesgrenar, hur mycket sikten påverkar. Vi bygger säkrare och säkrare bilar. Den utvecklingen talar ju för det motsatta trycket som jag också möter som politiker. Nämligen att nu finns det ju förutsättningar för oss att kunna åka ännu fortare. Och då måste jag hitta en balans mellan det. Mellan att vi har en allt säkrare infrastruktur och mellan att vi har allt säkrare fordon. Men att vi också vet att det finns ett tydligt samband mellan hastigheten och olyckor. Och då har jag bestämt mig för att inte släppa iväg hastigheterna mer trots att vi har säkrare vägar och säkrare fordon. Utan lägga mer energi på att övervaka trafiken, fler hastighetskameror, fler trafikpoliser. Så att vi ser till att bara vetskapen om att när jag är ute i trafiken så finns det en stor risk att jag blir avslöjad om jag antingen är onykter eller om jag kör för fort. Den kommer också att påverka attityden och leva upp till de lagar som finns. Men det intressanta tycker jag är just det här resonemanget du för om balansen mellan det finns en opinion som vill kunna köra fortare. Och sen finns det då forskning och experter som vet att om vi sänkte hastigheterna så skulle vi kunna rädda liv. Och varför väljer du i det valet att lyssna på de som vill kunna köra fortare och tillåta att ett antal människor faktiskt dör som kunde räddas annars? Jo, men därför att jag vet ju att om alla hade samma inställning till synen på trafikolyckor som du och jag har, så skulle vi redan idag mer än väl leva upp till vårt mål om att halvera antalet dödade. Och jag känner att där har vi en uppförsbacke. Det är för att vi har inte den folkliga förståelsen mellan sambandet mellan hastigheter och alkohol och risken för olyckor. Och här är jag beredd att lägga ännu mer pengar på
folkligt stöd via kampanjer, via utbildningar, via nya uppdrag när man tar körkort, via samarbete med folkrörelser och frivilligorganisationer och andra myndigheter. Och det är ett ställningstagande jag har gjort, det är så att jag vet att vi skulle kunna räkna hem den här höga målsättningen redan nu, men jag har inte folk med mig på det, och då har jag bestämt mig för att lägga ner mycket arbete på att få med mig alla i det arbetet. Tror du inte att det har betydelse vad du säger för om folk är med på det eller inte? Det har betydelse. Det märker vi ju när vi diskuterar till exempel attityderna till alkohol och droger i trafiken, så får vi väldigt mycket av respons på det. Därför att tidigare har ofta kommunikationsministrar blivit bara hårt ansatta för att vi har för dålig infrastruktur. Och nu satsar vi mycket pengar på att bygga bättre infrastruktur. Men jag vill ändå vara tydlig och säga att det räcker inte. Därför att var och en av oss, vi har ett eget ansvar i trafiken, och det kommer man aldrig komma ifrån. Och det vill jag också tala om. Det är jobbigt ibland, för att då inser man ju att man själv har möjlighet att påverka statistiken och att man måste ta ansvar för det man gör. Men det finns inga genvägar. Men det kan inte vara så enkelt som att en politiker som säger vi ska sänka hastighetsgränserna generellt blir inte så långlivad. I nästa val så ligger man illa till. Ja, det är en bra fråga, men så har jag inte tänkt. Vi får se, vad tror du? Kan det vara så? Det beror på, vi får göra ett test. Om ja. Du... Nej, jag kan inte svara på den frågan, för att jag har inte ens tänkt den tanken. Det är ju en, om det dör drygt 500 människor per år på vägarna och kanske tusentals som blir allvarligt skadade, så är det ju det är väldigt många tragedier som sker dagligen. Och detta väger man då mot en opinionsfråga, en slags frihetsfråga för bilister. Och det är det... Den avvägning jag är intresserad av hur du gör. Ja, men också en insikt om att för att leva upp till de här målen så måste vi ha alla med oss. Och då är det liksom folkbildningsarbete, det är kampanjer och det är information. Och vi märker att det påverkar väldigt mycket. Ett annat exempel som ju också hör hemma i antalet olyckor i trafiken, det är ju synen på cykelhjälm. Och jag fick ju för ungefär ett år sedan frågan om jag tycker att det vore bra att barn använder cykelhjälm i trafiken. Och då svarade jag ja på den. Och vi kan ju bara följa debatten som har varit i media efter det. Kring synen på cykelhjälm, är det bra eller är det dåligt? Och det är till exempel då cykelfrämjandet inte tycker att det är bra. Vilket man kanske blir lite överraskad över, som skulle värna cyklisterna. Men som politiker har jag en oerhört stor möjlighet att driva en opinion framåt. Att synliggöra en fråga och att låta tiden liksom verka fram en bred och folklig förankring. Norrbotniabanan. Hur ska den löna sig? Ja, dels måste vi få mer av underlag från Banverket. De har regeringens uppdrag att räkna på Norrbotniabanan och att göra en arbetsplan för hur sträckningen kan se ut och vilka balansgångar vi får gå. Eftersom vi går genom känsliga miljöområden, det är mycket Natura 2000, och då ska man ta särskilda hänsyn. Så det är först när vi har alla papper på bordet som vi kan... med tvärsäkerhet besvara din fråga. Men vi har du träffat på någon expert som tror att den går ihop? Inte på kort sikt, men på längre sikt, ja. Hur lång sikt då? Ja, ett antal år. Alltså, vi pratar inte i oändlighet. Men det är klart att... Du var inne på 15 år nyss för nästa partiledare. Ja. Är Norrbotniabanan lönsam när Socialdemokraterna byter partiordförande? Nej, men jag kan inte svara på det eftersom vi inte har alla siffrorna idag. Nej, så alltså, måste ute efter det förefaller ju som om alla från Väg- och trafikforskningsinstitutet, från Banverket och så vidare dömer ut det här som samhällsekonomisk kalkyl betraktat. Vad finns det för skäl att bygga den här? Vi har 6 delmål i transportpolitiken. Den samhällsekonomiska aspekten är ett av dem. Regionförstoring, jämställdhet, miljö och några andra mål. Och när vi ska ta beslut om infrastrukturen så ska vi väga alla de 6 målen mot varandra. Vi tog till exempel beslut om att vi nu ska bygga järnvägen mellan Borås, Landvetter och Göteborg. Och enligt beräkningarna är inte den heller lönsam. Men vi kan vara säkra på att den kommer att ge förutsättningar för en regionförstoring. När man för flera år sedan tog beslut om tvärbanan genom Stockholm så konstaterade man att den heller inte skulle vara ekonomiskt lönsam. Och det är klart att den är. Så man får vara lite försiktig när man är alldeles tvärsäker på de här beräkningarna. Och ändå måste vi luta oss delvis mot dem och försöka väga dem mot varandra eftersom... Det är en prioriteringsfråga i slutändan. Men är det säkert att den blir byggd? Norrbotniabanan. Ja. Om inga nya underlag kommer fram som visar på att det är omöjligt att göra den så kommer den att bli byggd.
För de underlag som redan finns är ju inte särskilt muntra vad det gäller lönsamhet. Men ni tänker ändå gå vidare? Ja, det tänker vi göra. Det här var ju en del i en förhandling. Miljöpartiet ville ha den här. Hur rimligt är det att lägga ut, hur många miljarder handlar det om? 12 miljarder för att på Norrbotniabanan totalt, det kommer att handla mer än om 12 miljarder så småningom när hela sträckan är beräknad. Men exakt hur mycket vet vi inte. Hur rimligt är det att skattebetalarna ska stå för såna här stora belopp bara för att ni ska ha en politisk samarbetspartner? Men alla beslut som vi tar nu i riksdagen och i regeringen är resultat av en kompromiss. Och det handlar om att väga olika intressen mot varandra. Och det är klart att i norra Sverige så finns det inte alls den uppslutning kring Citytunneln i Malmö som det finns i södra Sverige. Och det är en balansgång vi ständigt möter. Och det är klart att politiken alltid får betala ett pris när man kompromissar. Men det kommer vi att få leva med så länge vi inte har egen majoritet. Och det tror jag kommer att göra. Det här priset är rimligt som du ser det. Ja. Ni har ju fått en del kritik för bostadspolitiken. Du ska tala om det på partikongressen här under eftermiddagen. SSU kallar den för ett totalt misslyckande. Vad säger du om det omdömet? Nej, det är den inte. Och jag tror att man får dela på eller skilja kritiken åt. Staten kan ta ett större ansvar när det handlar om att hjälpa till att handlägga ärenden snabbare, att se till att de statliga bolagen och myndigheterna och verken hjälper till att upplåta mark när det finns inte intresse av att bygga. Vi har också möjligheten att ta ett ansvar att hjälpa till att samordna infrastrukturen så att den möjliggör nya byggnationer. Och det har vi tänkt på också nu i det arbete som vi har gjort med infrastrukturen. Men sen har ju också kommunerna själva ett oerhört stort ansvar att också de för sin del skyndar på plan- och bygglånsärenden och att de också driver samhällsplaneringen aktivt framåt. Och idag är det ju så att vi har drygt 100 kommuner som skulle behöva bygga mer än vad man gör. Men på kongressen här inne kommer vi också få den andra debatten, nämligen att vi har ungefär lika många kommuner som behöver riva fastigheter. Och staten ska ju också vara en hjälp för dem att ta ett ansvar i den omställningen. Så visst kan man utveckla bostadspolitiken på många sätt, men det handlar inte bara om statens del i det ansvaret utan också om den kommunala nivån. Vad har alla bostadslösa ungdomar för hjälp av att du säger att kommunerna borde skärpa sig utan att ge dem några medel till det? Men just för de unga tar vi då ett särskilt ansvar och inför då, eller har redan idag, ett stöd när man bygger mindre lägenheter. Och det har ju en tydlig koppling dels mot studentlägenheter men också mot unga som flyttar hemifrån. Man behöver ju inte vara student för att flytta hemifrån första gången. Utan där går vi in med subventioner när man bygger mindre lägenheter. Och det är ju också en balansgång vi har gjort. Vi har ett tak på de subventioner som staten går in för just för att vikta dem mot unga, mot studenter. Och på det sättet kan man också säga att det finns en tydlig tillväxtprofil i det, för att det är högskolorterna som har draghjälp av de pengarna. Men de verkar inte räcka för att tillfredsställa den stora bostadslösheten som finns bland ungdomar. Vad säger du till dem att säga att Socialdemokraterna har ingen bostadspolitik idag? Det är bara krav på kommunerna och det är andra som ska göra allt. Att den kritiken är överdriven. Vi kan få en ännu mer offensiv bostadspolitik, men det finns en medveten strategi och vi har gjort det. En tydlig markering när vi liksom uppmuntrar och hjälper till att subventionera studentbostäder och mindre bostäder. Till sist Ulrika Messing, du föreslår också här nu på eftermiddagen en ny arkitekturpolitik. Vad är det för arkitektur du vill ha? Det handlar om samhällsplaneringen. Egentligen tror jag att bland det roligaste man kan göra som politiker eller som tjänsteman det är att hålla på med samhällsplanering och samhällsbyggaren. Vi har ju en del gamla bostadsområden som absolut måste fräschas upp för att göra dem attraktiva som livsmiljöer. Och några av de här 100 kommunerna som jag berättade om som nu står inför faktumet att man måste riva fastigheter. Några av dem behöver både riva gamla därför att de attraherar inte människor längre men också bygga nya. Vad är det för arkitektur du vill ha? Hur ska de se ut husen? Ja, om jag får rita helt själv menar jag. Men det handlar mer om livsmiljön runt omkring. Alltså, vi planerar fortfarande idag för bostadsområden där vi inte tar hänsyn till att här ska faktiskt bo en mångfald av människor. Här ska bo barn, här ska bo gamla, här ska bo människor med funktionshinder och med olika etniska bakgrunder. Och att då till exempel planera in för en lekplats eller för en fotbollsplan eller för en bollbana eller för någonting annat. Att se bostadsbyggandet som en del i en samhällsplaneringen och då också ta hänsyn till arkitekturen och bygga vackert. Det är inte billigare att bygga fint än vad det är att bygga tråkigt. Ulrika Messing, tack ska du ha för att du var med i lördagsintervjun. Tack själv.
Och det var Thomas Ramberg som intervjuade. Den här lördagsintervjun hör vi som vanligt även lite senare i P1 ikväll efter 7-nyheterna. Och från tillväxt och politik till kropp och själ.